Justering i rådhuset torsdag 27 november 2014 klockan 14.00. Kan ni välja dem på? Ja. Vart fjärde år väljer helsingborgarna vilka som ska sitta i kommunfullmäktige, kommunens högsta beslutande instans. I kommunfullmäktige finns det 65 ledamöter från olika partier som beslutar i alla stora och viktiga frågor för Helsingborg. Om en ordinarie ledamot inte kan delta vid ett sammanträde tjänstgör en av de 35 ersättarna. Kommunfullmäktige beslutar bland annat om kommunens budget, om kommunalskatten och om taxor och avgifter, men också om detaljplaner och försäljning av fastigheter. Fullmäktige sammanträder i rådhuset en gång per månad, utom i juli. Sammanträdena börjar i regel klockan 18 och är öppna för allmänheten. Första delen av sammanträdet ägnas åt olika frågor där kommunfullmäktige inte ska fatta beslut. Därefter är det dags att ta upp de ärendena som fullmäktige ska besluta om. Då kan alla ledamöter delta i debatten. Vid sammanträdet i juni beslutar fullmäktige om kommunens budget för nästkommande år. För att kunna fatta beslut i ett ärende måste en majoritet av ledamöterna rösta ja till förslaget. Du är alltid välkommen att följa sammanträdena från åhörarläktaren i rådhuset. För att använda entrén mot Drottninggatan. Behöver du använda hiss ska du använda entrén mot Stallgatan på rådhusets baksida. Du kan också välja att följa sammanträdet genom att lyssna på närradio eller se på webb-tv.